Då är det dags nu för en behind the scenes och vi är ju här på Åkerby herrgård. Utredningen för den här finns redan ute på kanalen så ni vet ju egentligen vad som har hänt. Men det här är ju som sagt lite grann inför. Men som sagt det här är ju precis innan vi drar igång själva utredningen. Utredningen kommer som sagt i slutet på den här videon så kolla gärna in den om ni inte har sett den. Vi börjar högst upp och det här är ju, den är ju från 1800-talet den här. Där vi jag har ett papper här med massa grejer som har hänt. Vi ska dra lite grann. Det är ju så här, det finns historik kring det här. Det finns också upplevelser kring det här. Förhoppningsvis vet vi ungefär vart de är. Så vi kommer gå tillsammans med er nu och se, här måste det ha varit. Bara för någon så har vi hon Carolina. Jag ska se exakt vad hon heter. Jag tog med en liten bild så vi får hennes korrekta namn. Det är hon som sägs husera precis här också då. Så ska vi se om jag hittar hennes namn. Så har vi det klart också. För det som är så coolt här att hon sägs ju gå runt här uppe på andra våningen. Och det började redan när vi kom hit. Så kände jag som att någon sparkade mig på vaden. Ja. Jag trodde det var Johan först men det var inte. Tony, jag måste bara säga, vi vet ju om det här med flight mode och sådana saker. Kan du ha din telefon? Vi vet ju inte om de här stör i myggorna. Så bara för säkerhets skull. Hon heter Kristina Carolina Olsson och hon blev alltså änka efter bergsmannen Anders Olsson. Och den här gården är som sagt från 1800-talet. Det som är lite intressant också är att 1912 så köptes den här av Örebros läns landsting och användes som hem för vanartiga pojkar, ett så kallat skyddshem. Och vi kan ju berätta vad det är just de där pojkarna. Det kan vi säga, det är ju killar som har hamnat snett i samhället, som de inte hamnar i kriminalitet, utanförskap eller hemlöshet och sådana här saker. Så vissa till och med gjort brott och hamnar här och så ska de försöka ta sig därifrån. Komma ut igen då. Ja. Massa saker som hänt. Om vi bara tar här borta. Det är ju här uppe hon sägs vara. Framförallt längre bort där jag fick den här beröringen på vaden. Hon Kristina Carolina då. Och Carolina som hon säger, hennes rum där brukar en lampa tändas. Så det kan vara intressant att se också. Och att den både tänds och släcks. Är det så att man är högljudd här på herrgården då kan dörrar börja stänga och öppna. Så det ska vi ha lite koll på. Ja. För att få tyst på de som är. Längre ner sen, men det kan vi ta när vi kommer längre ner vad som hänt där. Men också det där klassiska kanske. Barnskrik, springande steg och barnskratt. Kanske här från den tiden med de här vanartiga pojkarna. Att de rör sig här. Och när man kommer till rum så sägs det att det har möblerats om. Det är också ganska intressant. Ja. Mycket med ljud, att man hör saker och ting röra på sig. Dörrar som är låsta kan vara öppna. Så mycket av det är klassiskt också. Sen berättar de också om att när man spelar kort så har kort helt plötsligt rasat ner på golvet från ett plant bord. Och vi har ju med oss en kortlek. Så att det ska vi testa. Ja. Det har vi redan testat. Ni vet resultatet om någonting händer också. Det som också är lite coolt att vi bara ska ta det finns ju en staty. Det var en skulpturpark runt här. Den där lades ju ner. Det fanns över 130 skulpturer men den lades ner 2008. Men vissa finns fortfarande kvar på området. Och vi har en skulptur utanför huset precis. Jag lägger in en bild på det här så får ni se. Titta på texten på den här bilden. Och läs den från alla olika håll. Det här är ganska intressant. Och det som är coolt med den texten. För det står ju egentligen då Sator Areli Tenet Opera Rotas. Jag är inte bra på latin men det var ungefär så. Och det betyder egentligen då om man ska översätta, eller en möjlig översättning så är det alltså sågningsmannen Arepo styr hjulen med möda. Det som är lite intressant kring det här också, det är att man har hittat den här symboliken i kristna sammanhang och man tror att man använder det som en hemlig kod för kristna under förföljelse. Men kan också ha magiska eller mystiska egenskaper. Och sist men inte minst så har den använts inom esoterisk och okult symbolism. Ja, du säger. Okult, alltså det kan säga, och så står den framför den här gården. Coolt. Ja. Ska vi gå runt? Vi kan svepa runt lite grann så får du se rummet här. Och det är det här som är lite creepy. Det är inte russin om vi säger så. Det kan ni gissa vad det är. De ligger lite överallt här alltså. Ja, det är ju... Och det här känns ju direkt som taget från Exorcisten alltså. Eller hur? Jag fastnar för någonting som ligger på soffan där. Jag måste kolla vad det är. Det ligger något rött där. Jag vet inte vad det är. Godispapper eller är det... Vad det är. Ja, godispapper. Jag såg det när vi stod och pratade. Men äldre möbler här och det är ju trägolv och grejer. Om någon går så hör man det väldigt tydligt.
Men nu är det så här, det finns 2 vägar att gå. Jag vet den vägen när vi kom hit bara och gick och kollade hur det såg ut för vi ska ha kameror och så här. Så gick jag den högra. Ska vi testa att gå den högra först? Ja. Vi kan gå tillbaka hit annars. Yes. Här har vi där man då kom upp. Och så har vi korridoren, det är här borta egentligen då. Ja. Som man pratar om. Och nu finns det olika rum här uppe, 401 till exempel. Så har vi ju typ små sovrum. Som vi har öppnat upp. Men det är ju här bortåt. Framförallt där borta. Hur känns det för dig att gå igenom den där? Alltså, Är du yr? ja, alltså hela övervåningen är yrsel. Det var, sen vi har kommit hit så är det så att du går på en båt där uppe. Ungefär som museet i korridoren, det är spegelkorridoren. Exakt. Att du går på en båt, det är bara så här. Men det var ju här vi stod och pratade. Och det är här, då måste vara det rummet som är Carolinas rum, 403. Jag ska tända en lampa här bara så jag får lite bättre ljus. Och det var här jag stod. Och vi stod och pratade lite grann och bara, men det här är... Och då känner jag som att någon typ sparkar till den på benet. Och Johan stod ju typ där. Ja. Det var coolt. Så det kanske händer ikväll. Vi får se vad hon menar med det. Här har vi ju den här lampan som sägs då tändas. Och även här fortsätter det med de här flugorna. Som är lite överallt här. Jag ska bara kolla den här lampan om den... Där är ju kontakten urdragen. Ja, den är urdragen nu. Jag ser den på backen Aha. där. Ska vi trycka i den? Kolla om den funkar, för det är kul om den går igång. Vi provar. Den gick igång där. Den gick igång. Ja. Och den måste man ju släcka med ett gammalt reglage då. Ja, just det. Så ska den här gå igång så måste den ju... Ja, just det. Ganska seg var den också. Det är bra. Ska vara en tänd eller släckt? Låt den vara släckt så ser vi om den tänds. Ja. Men det här också, böckernas position. Vem har lagt det här? Vad är det här? Ja. Vad är det för typ av böcker? Helgakläder till brud. Högsal och örtagård. Ovädret drar förbi, är det i den där. Ja, och varför har de lagt dem så här? Lite konstigt placerat. Nils Ferlin. Nils Ferlin. Lutzen från Mollux. Jag håller med att det är lite så här Det känns som... ritualaktigt lagt böckerna. Ja, precis. Och även här är det väldigt... Ja, men där är det likadant. Och här. Ja. Ja. Ja, intressant. Vi får se som sagt. Vi vet hur det ser ut nu då. Ja. Vi kan bara kolla in lite hitåt också då. Vad är det här för litet... Ja, det var ganska... Och ni ser ju där på fönstret. Se om jag kan få med det i bild bara. Nu är det så ljust. Där har ni det. De sitter på huset på utsidorna. Davidstjärnor. På varje gavel här i det här också. Just det. Så det är också... I ett av rummen som går in där med böckerna. Är det också ett, men de har satt det före med en vägg såg jag. Just det. Vad har vi här då? Det är ett konferensrum här uppe. Jag ska bara kolla om det är något. Alltså det ligger ju väldigt bra till. Det är en sjö precis nedanför också. Jag ska se om jag kan få med det. Filma ut lite. Ja, det är jävligt fint. Det de pratar också att gäster kan se skuggor i olika rum. Vi, Niklas, när vi tidigare var nere i källaren såg du en skugga. Precis. Och också att saker, om man flyttar på föremål, speglar, porträtt, så händer det att de ramlar ner eller läggs ner. Okay. Och man säger också, det är ganska intressant, att om man har ett ont uppsåt om man är här. De fick reda på i efterhand att någon skulle stjäla saker från herrgården, de hade väl varit här och gjort någonting. Så rasade 2 kristallkronor ner. Precis. Kroken satt kvar och allting, men någon bara flög rakt ner i backen. Det är ganska intressant. Där kan du bara flytta den stolen. En dörr där. Kolla vad det är där. Okej. En liten, Också en garderob. inte stor men. Stäng den igen lite grann, men sätt inte stolen riktigt emot den. Sätter oss där då bara. Ja, så vi ser om den åker upp av sig själv. Ja. För det känns som att man sätter en dörr där för att den inte ska öppna. Här är en till sån. Ska vi kolla vad det är? Kanske är lika. Ja, det var 2 stolar där.
Men vad har de gjort? Varför? Här har de suttit i den här. Nej, eller om det är bara en extra stol, men... Ja, man får sitta där. Ja. Låt även den får vara öppen så då. Och nu går vi tillbaka på den andra sidan. Vi gick på vänster sida. Just det. Och då kommer vi in här tillbaka till samma rum. Men vi går ner en våning då. Jag tycker det är så coolt för när man går här i trapphuset. Ni som har sett Goldfield Hotel, utredningen. Det var ju ett mycket större trapphus. Men jag får en känsla när man går i det här trapphuset att det är... jag får känsla av Goldfield Hotel. Ja. Jag vet inte varför, men det är ganska coolt ändå. För det här är mycket mer alltså, fint och så. Men det är en sån liten känsla här. Här är Johan också. Här sitter Johan. Men då måste jag jobba när ni kommer. Övervak. Ja. Ja. Jag är på väg upp samtidigt. Här är vi ett till stort rum. Det är ju mycket föremål så här stora som skulle kunna flytta och låta och kasta så. Det vore ju coolt om det hände. Ja, det finns otroligt. Det här är också en liten, vad är det här för något då? Var det den Viktor pratade om? Nej, det var julförråd. Där är en dörr som inte går att öppna, den är igensatt. Den är igensatt där. Den här soffan står lite snett så där. Ja. Ska vi... Låter den vara så eller ska jag skjuta in den? Här låter den vara så. Låter den vara så där. Här ser vi lite gamla foton också så det är ju häftigt. Se någon Malmöbyggnad att göra, det vet vi inte riktigt. Nej. Vi går tvärs över till andra delen då. Stora salen heter Alltså, den här. man gillar ju de här stora öppna ytorna. Ja. Här är också stolar som skulle kunna flytta på sig. Och ju en otrolig spegel där till exempel. Ja, där ja. Alltså, Det är så mycket som man du går får vara förbi. 2-3 meter lång för att... Ja, du kan vara hur lång som helst. Ja. Spinrock, får se om den går igång. Ja. Och... här är ju egentligen... ett litet kök här. Här är ju trapphuset upp till andra våningen det var. Precis. Och här är trapphus ner till... Ja, till början då. Precis. Det ligger också nycklar. Det kan vi också säga så här. Ja. Det flög fram en nyckel från ingenstans. Vi vet inte. Fan, det ser nästan ut som de där nycklarna. Jag vet, vi visar Viktor. För det var Viktor som var iväg. Han kommer. Jag kommer kolla. Vet du om vi filmar dem ordentligt lite? Filmar och så filmar vi den andra nyckeln. Då ser ni, kolla hur de ser ut. Så där ser de ut. De är lite släta. Ja, vanliga släta. Ja. Nycklar. Men jag såg en nyckel nere i källaren. Har jag sett. Det är som lite nycklar överallt. Ja. Och det som händer är att Viktor går ut i bilen. Han öppnar bagageluckan. Och då faller en nyckel ner på hans väska. Ja. Typ från mitten av bilen. Ja. Johan har en nyckel. Och det som händer då kommer Viktor så det här lossnar från nyckelknippan. Men Johan, jag har aldrig ägt en sån nyckel. Nej, det Så det kan vi ha koll på också. Det kanske dyker upp nycklar. Det kanske är något med det. Ja. Här är också ett konferensrum. Ja. Och det finns ju, när man kör de utredningarna här, är det ju också att de hör ju någon som springer. Ja. Ett litet barn. Så här är ju före, vi kan inte sitta i de här stora rummen. Vi kommer lägga övervakningskamerorna som ni har sett. Ja. Så får vi se, lyckas vi dokumentera. Jag tänker vi skjuter in alla stolar här nu så har vi koll på att de är inskjutna allihopa. Så om någon stol har dragits ut. Vi är ju själv här i herrgården i nästan 3 dagar. Ja. Har vi. Så att nu. Nu är alla stolarna intryckta. Allting är intryckt och klart. Och då vore det coolt om vi kommer. För det är det de pratar om. Ja. Det är så därför du reagerar på soffan ifall folk tänker att om det har någon slags OCD eller någonting. Nej, det har jag inte. Grejen är att saker flyttas här och vi försöker då ställa grejer så här ser vi om det händer. Ja, men det vore coolt att se om det sker. Ja. Ja, men en till stol. Det är en massa stolar här ser ni. Ja. Nu satte OCD igång. Ja, nu fick jag så. Ja, men den här har vi koll på i alla fall. Ja. Det finns en till våning och det är ju
bottenvåningen. Ja. Då går vi ner. Nej, det var där de inte varit, Tony. Va? Var vi där? I det Var här det till rummet. rum? Här är ett till rum. Ja, där var vi inte. Nej, och det är hit dörren ledde, tror jag. Ja, som just var det. stängd. Usch, ännu mer stora. Men de här orkar jag inte. De här Nej. får vara. Så där är den dörren som vi såg. På andra sidan var vi. Just det. Så nu har vi i alla fall sett det här rummet också. Ja, och det här är också ett vanligt konferensrum. Exakt. Men det blir kamera här också som ni ser. Som ska övervaka och ha koll på det som händer här. Men då går vi ner. Återigen, jag får hela tiden när jag går i trapphusen här. Det är Goldfield Hotel. Det är det varje gång. Ja, det känns som att det kanske är coolt. För Johan kände ju någon gick efter i trappen i Goldfield. Kanske är Det sånt kanske, där. det kanske händer. Ja. Men det har ju ni sett i så fall. Ja, Vi vet ju inte. nej. Vi går hit, har vi biljardrummet här. Exakt. Och här har vi ställt upp en klassisk 9-ball. Har vi där. Nästan rätt, men Ja, den är alltså. den är rätt, ja. Men det här satte vi också bara som en... För vi ska ha övervak här Ja, just det. och bevaka. Det vore ju också coolt om vi kommer hit och den här flyttar på sig eller om det blir någon rörelse. Ja, exakt. Så det är det rummet, biljardrummet. De där dörrarna här är i alla fall låsta. Ja. De kommer vi till igenom. Toalett, Yes. det är ingenting där. Handikappstoalett. Går vi här så har vi ett till stort rum. Och sen har vi det man kallar för biblioteket. Precis. Och här är det coolt för här har alltså man suttit och vi fick ju i mejlet också. Så står det ju då att gäster som har suttit och läst i biblioteket, så vi får väl prova att läsa den. Det har vi säkert gjort när jag tittar på den. Har känt att någon står och tittar på dem. Och andra berättar också när de tittar bland böckerna hur plötsligt en bok glidit fram i hyllan som att det täcker på att man ska läsa den här boken. Så det vore coolt, antingen om den glider fram ännu mer eller att den faktiskt faller ner. Jag ska gå och kolla hur det ser ut. Jag tänker på Frammegården direkt. Jag tänker på de här böckerna bara. Ja. Och sen tänker jag på det är ett till ställe vi har varit med mycket böcker, men jag kommer inte fasken ihåg. Kronovalls slott. Ja. Och sen får jag vet inte om jag får Hensbacka-känsla här. Hensbacka, ja kanske. Lite blandning. Ja. Sen är det ju när de har de en bar och de har lite annat. Men här är det som Den är ju sagt, tyvärr låst. ja, Så att vi kan inte ha någon bar. nej. Och här satte vi upp allt med centralen, alla instrument ska komma upp här. Japp. Och så utgår vi härifrån. Precis. Så nu håller Johan på och lägger upp kameror, vikter och stockar. Mm. Vi går hit ändå så ska jag bara ta och kan vi runda ihop det här. Vi avrundar här. Ja. Dags för utredning alldeles snart här och tack för att ni har kollat och ville se hela spökjakten för ni har ju faktiskt redan hur allting gick. Så kolla på i slutet på klippet då. Grymt! Ja. Tack ska ni ha!